För att bli så här bra som de här grabbarna vi såg på filmen är, hur många timmar tror vi behöver träna då? Många. Två. Två? Vem sa det? Man brukar säga att det krävs 10 000 timmar. Brukar man säga. Det är det som krävs för att bli alltså elit i någon idrott. Så då får vi träna utav fan grabbar, eller hur? Det var vår första träning. Och den, er första träning? Ja. Er riktigt första träning kommer vara imorgon? Imorgon. Imorgon? Abdishkur. Shakur. Abdishkur. Jag måste träna på uttalet, jag vet. Ibrahim? Är ni beredda att lägga ner det tiden som krävs nu då? Ja. Det kommer vi göra. Nu kan jag sova. Hej då, grabbar. Tja! Vi ses imorgon, hoppas jag. Vi ses imorgon. Vi ses. Jag fick bra känsla när jag hörde den där projekten, så blev jag peppad och ville vara med, verkligen vara med och presentera somalierna. Att spela för somalier, det är sjukt stort alltså. Det är omöjligt. Alltså tänka sig, det händer. Jag kan inte nästan tänka mig att jag kommer så. Ja, det är jävligt stort alltså.